Vi hoppas såklart bryta den upprustning som har intensifierats de senaste åren. Steg för steg hoppas vi få fler och fler att bejaka de krav som vi i Sverige tar för givna. The world is changing for the better and for the worse, but we who believe in democracy must remain strong in an unreliable world. I want people to trust Sweden. Trust Sweden. Trust Sweden. Vem är du? Jag var en av dem. Du dödade människor. Oftast inte. Vad fan är det här? Uppenbart skumma transaktioner, stora belopp som man kan spåra ursprunget på, mutor som vi kan koppla till namn. Vad är det han har gjort? Du är nog Robert. Ni kan dra åt helvete. Lycka till med röstningen. You made this all happen. It happened. Doesn't matter how. Tänk om man har någonting. Tänk om man har rätt. Ja. Vad vill du? Jag vill bara vara med min familj. I wanted out of this deal, David. Out? Yes, I did. What the fuck is out? There is no out.